Hej, idag ska jag prata om den här boken som heter Beast Quest och författaren är Adam Blade. Men Beast Quest är självaste, hur ska jag säga? Boken heter så här, Beast Quest, Shamani, Flammande Faran. Jag tror jag kommer inte vara bra på att säga Shamani. Kan jag säga Shama? Nej. Shaman! Passa dig. Shaman! Det funkar perfekt. Shamani. Okej, då säger jag Shamani. Jag ska läsa texterna bakom och sen ska jag prata om den här boken. Malver kräver hämnd. Hans onda krafter har förvandlat själarna från Avantins tidigare hjältar till ondskefulla bestar. Vi står inför ett krig, ser den gode trollkarlen Adro. Ondskan sprider sig, mörkret är på väg att falla. För din egen skull ber jag dig att följa mitt råd. Det här är rådet. Läs inte den här boken! Det rådet. Det är det perfekta rådet som finns. Men nu ska jag prata om den här boken. Tom och Elena ska komma ut ur skogen när de fightades mot Noctilla, dödsugglan. Hette den så? Ja. Så då är det så att Tom och Elena, när de kommer ut så kollar Tom på kartan. Den där kartan. Kartan. Och så då kollar han på kartan. Och då... Och då ser han vart nästa bäst är. Och han vet vilken bäst den vill försöka döda. Det är Arkta. Arkta, den som, hur ska jag säga Arkta? Det är Arkta. Jag vet, vänta. Jättens kamp. Och det är Jättens kamp, det är det som heter boken, men det är... Men det, vad den heter, då är det Arkta. Jag vet inte vad den heter efter det, Arkta någonting. Nu ska jag fortsätta. Så då är det så att Tom och Elena, de rider åt det hållet. Och då kommer de till en by, vänta. Gud. De kommer till en by och de är hungriga. Men då ser de en människa som har en piska. Vi ser att det här är piskan och det här är en människa. Jag använder handen, jag vill inte att boken ska gå sönder. Vänta. 1, 2, 3. Så gjorde han. Ännu hårdare än det jag gjorde just nu på en människa. Och då var det så att Tom sa stopp. Och då var det så att han fortsatte. Men till slut stannade han. Och sen kom alla byborna nära Tom och Elena. Så då var det så att byborna försökte döda Tom och Elena. Men... Sen kom det en kille som sa stopp och då fick de mat att äta. Och medan de åt så berättade den här människan, och det är en borgmästare. Borgmästaren berättade för Tom att den där killen, han förstörde hans, det var han som förstörde. Jag vet inte hur jag ska säga. Borgmästaren sa att den som blev piskad heter Egon. Så jag kommer säga Egon. Egon förstörde ett hjul. En som snurrar sådär. Så då var det så att de piskade han. Så då var det så att Tom frågade om de har bevis. Men då säger de, då säger den som piskar som heter Jarl, han säger att Jarl säger att det behöver du inte lägga dig i. Så då var det så att Tom sa, jag kommer skicka ett meddelande till kungen,
att han ska skicka snickare och bygga upp det där kvarnhjulet. Så då var det så att de visade vart kvarnhjulet var och de tog hand om den där killen som blev väldigt hårt skadad. Så då var det så att, hur ska jag säga den? Tom, det var så att Tom såg kvarnen och då såg han att det fanns en bärnsten i kvarnen och då trodde han att det måste ha varit en best eller en jättehyena. Så då är det så att Tom och Elena ska ta Egon till hans hus, men Tom och Elena ska gå och fightas mot besten, men han vill samtidigt inte berätta det till stadsborna. Så då är det så att Elena visslar på Silver och Silver blotar tänderna. Jag tror inte det är så där, men jag försökte blota tänderna. Så då var det så att Silver blotade tänderna och sen var det så att Tom red på Storm och så plockade han upp, så hjälpte han med killen och då berättade killen några saker om en kvicksand och sånt. Och sen när de laddade han vid hans hus hem, då var det så att han sa till sin hund och då kom en jättehyena mot hunden. Så Tom och Elena fightades mot jättehyenan. Bara pang, pang, pang. Men Tom visste inte att efter en liten stund när de fightades så hamnade hyenan i den där kvicksanden som Egon pratade om. Och Tom hamnade också i den. Men han kom ut på fast mark. Men hyenan drunknade ner under den. Så då var det som att Tom tänkte att riddare satte hyenan där för att stoppa Tom. Men då var det så att Tom och Elena ska upp mot bergen. Och då ser de att Storm och Silver ska stanna. Men Silver går igenom innan de hinner göra det. Och det fanns stenar. Det fanns några stenar där. Så då var det så att Tom och Lena fortsatte. Storm vaktade. Så då var det så att de kom in i en tunnel. Och de tror att det är en gruva för att det finns jättemånga saker. Så de går och går i tunneln. Och Elena har gjort eld som inte kommer vara jättelänge kvar. Så då kommer de ut och då ser de den svarta riddaren och Arkta som fightas. Och då tänker de att han och Elena kommer inte hinna till den svarta riddaren innan Arkta kommer dö. Bli dödad. Så då var det så att Elena kom på en idé. Det fanns några sådana där som man åker på. I Minecraft heter det Minecart, men jag vet inte annars vad det heter. Så då åker de på den. För att det finns räls som de åker på. Och då, men då kommer Shamani och stannar till Tom och Lena. Och då var det så att Storm kom och Shamini gick iväg. Han var inte rädd, men Tom och Lena, Tom fattade att han måste leka katt och mus med Shamini. Shamani. Kan ni inte säga Shamini? Men det står Shamani. Shamani då. Mm. Han leker katt och mus med Shamani. Men till slut blev han fångad av Shamani. Så då börjar jag vill bara säga det här en gång. Då börjar nästa kapitlet. Som heter
vad heter det? Den svarte riddaren heter nästa kapitel. Så då är det så att Tom och Shamani är på... Tom har inte sin sköld längre för att Shamani puttar den ur klippan. Så då var det så att Tom skulle precis bli dödad av Shamani. Men då kom Arkta och kastade en sten på Shamani. Och då var det så att Tom hade sin chans. Och han fick en sköld att fly iväg, hade Tom en chans. Och han fick en sköld av från en gruva som, hur ska jag säga, Arkta gjorde han. Så då var det så att han använde den här puttaren mot Shamani. Och till slut ramlar han av en klippa. Och då ser de att den svarta riddaren lever fortfarande på något sätt. Den lever på något sätt. Så då är det så att den svarta riddaren drar ner i Toms och Lens fötter. Men då är det så att Tom har tecknet som man behöver använda. Men han tappar det på marken och det bara går sönder. Men då ser han att det fanns en mygga i den. Så myggorna utvecklade, blev större och större och de blev fler och fler. Så blev jättemånga insekter som attackerade Tom och Lena. Men Tom och Lena kunde komma iväg och Silver står med. Men då kom de mot den svarta riddaren. Och Tom såg hur de bet och sånt. Så då tänkte Tom att han måste rädda den svarta riddaren. Så då räddar han den och då var det så att den svarta riddaren lever fortfarande. Men då är det så att den har väldigt många skador. Så då är det så att den försvinner när Elena ska röra den svarta riddaren. Så Adro teleporterar den till sin eviga sömn. Så då var det så att Tom och Elena hörde en röst bakom sig som var Adro. Och Adro berättade om Malvel och sånt. Och Tom sa högt att han inte skulle, om han hade blod i sina ådror så skulle han inte ge upp med det här uppdraget. Och det var hela den här boken som hette Beast Quest, Shamani, Flammande faran. Den här boken var bra, rolig, spännande och lättläst. Och min bästa karaktär var Tom och Silver. Och vi ses i nästa video som är en engelsk bok tror jag. Och hej då!